Värmen. I den här filmen nummer 33 så får ni bland annat möta en egenmålad, egenbyggd van och sen massa annat. Välkomna! Hälsa på bussen, heter den. Och det är Kenny som har gjort målat så fint, eller hur? Ja. Jättefin. Till och med lite glitter här. Du bor i bilen nu, hur är sommaren eller? Ja, nu är vi semester bara. Ja. Själv? Ja. Mm. Är det första säsongen eller? Mm. Byggde den i vintras. Ja. Det är kul att höra så. Ja, det blir varmare jag tror jag. Vad har du för relation till ugglor? Oj, jag vet inte. De kan se ut på så många olika vis. Jag gillar dem. Mm. Det finns inga riktlinjer för hur de ska se ut riktigt. Nej, jag gillar också ugglor. Ja, mm. Det är mycket mystiska djur. Ja, verkligen. Mm. Här är också målat där på sidan. När du öppnar, ja, alltså både bak och sidan måste det ju bli jättesvalt, eller? Ja, men inte när man åker. Nej. Och här har du lite förvaring, så du som har lite bord och... Mm, lite ved. Ja, det ser jag där. Så är det köksväg där. Och så ligger det. Och vilken fin vägg du har gjort. Jättefint.
fint. Kanon. Och här också. Jag tror jag får gå på insidan också där, ska jag se. Och här har du en kyl då, ser det ut som. Ja. Alltså jag blir så fascinerad över hur mycket som ändå får rum. Alltså och hitta de här fantastiska lösningarna liksom. Minimalistiskt. Men du har byggt hela eller? Själv? Ja. Eller? Ja. Det har jag. Handyman helt enkelt. Ja, eller så får man lära sig det man behöver kunna. Ja. Mm. Kenny från Dalarna som nu är på Öland på semester. Mm. Ja. Med sin basser uggla. Mm. Och Zorro kollar läget också. Ja men vad fint. Hur länge har du haft bassen? Jag köpte den i höstas. Mm. Och konverterat den över vintern. Då har du jobbat på bra då? Ja, jag har väl stått still en del på grund av väder och vind. Men... Ja. Den har funkat. Ja. Har du solceller också eller vad är det här? Det är ett soldäck. Nej men är det ett soldäck? Jaha, ja där jag ser jag nu. Wow. Har du använt den då? Ja, en kort stund. Ja. Härligt. Yes, det är väldigt varmt. Ja. Ja men. Jag har åkt i rätt vecka i alla fall. Jag har haft tur med vädret. Ja, verkligen. Har du några inplanerade resor då i sommar? Eller blir det Öland för hela slanten? Nej, jag ska hälsa på min släkt som också ska ha semester här nu. Sen rullar jag vidare. Får se vart vi rullar. Ja, dit näsan pekar. Ja, eller dit bassen pekar. Ja, men precis. Jag tänkte prova västkusten uppöver. Ja, mysigt. Ja, men då får vi se om vi ses på vägarna igen då. Men tack snälla för att vi fick komma och kolla in din bassen. Tack själv. Ja. Jag tänker att husbilen är en stor, härlig leksak, men oj vad mycket utmaningar också. Massa tekniska utmaningar och vi lär oss massa saker som är värdefullt. För jag tycker också att en del av livet är just att lära sig nya saker och utveckling. Och även när det gäller filmningen. Jag bestämde mig för att köpa en liten pocketkamera som jag har sett att många har. Men... oj, vad svårt det var att lära sig och kunna sätta på den överhuvudtaget. Så jag tittar på videosar och jag läser instruktionsböcker och nu var det inte något minneskort med. Då får jag ta reda på hur mycket minne man behöver och vad är det för sorts minneskort. Och så får jag skicka efter det och så blir det fördröjning. Och så måste jag installera en app som man på något vis måste koppla ihop mobilen med kameran. Så det är spännande det här. Det här utvecklande tekniska livet som jag i vanliga fall helst skulle vilja att någon annan skötte. Men jag tänker att det är nyttigt också. Så vem vet, om några filmer framåt så kanske det blir en annan kvalitet och en annan kamera. Vi får se. Ska vi besöka Rogers för att se hur vi kan göra med fläkt, lite nya USB-portar, lite säkerhetsgrejer, säkerhetskedja och sånt här prickstopp heter det, så att det är svårare att ta sig in i husbilen. Var det något mer? Eller var det de grejerna? Prickstopp, säkerhetskedja och fläkt. Och USB-portar.
Ja, just det. Men det har de här köpt. Ja. För de gör ju någonting med ett litet hål här. Ja. Så det ska in liksom under. Den här metallplattan ska in under. Men det är bara frågan om det ser likadant ut. Den här sätter man på utsidan. Eller på insidan verkar det som. Nej, för jag har sett lite olika. Det beror på vad det är för modell. Någon har ju satt på utsidan. För de gör ett litet hål här och kan öppna. Ja. Så en till sån skickar vi efter. Då. Jag ska se hur... Nu ska vi se om säkerhetskedjan funkar här nu då. Mm. Vi ska se. För det går ju säkert på något sätt att man... För den är ju... Myggdörren är ju... Aha. Så då måste det egentligen sitta i den andra delen. Ja, det är bra. Det är bara frågan hur det blir bäst. För den skulle behöva sitta i den då. Ja, precis. Går den att knö in här tror du? Ja. Eller något hål igenom den där vita? Ja, det är så att den inte fastnar när vi ska stänga. I sig blir det ju så här. Det blir den man sätter i sådana fall. Det kan bli lite trixigt. Kan det ju säkert bli. Jaha. Och få till det bra. Misstänker jag. Men det säkerhetskedjan... Det, man kan inte skicka efter någon som är bättre, utan det är som det är med det liksom. Hade det bara varit den här dörren så kunde man ju sätta i den. Mm. Sen är det att man måste få fast det så att det blir lite hållbart. Ja, yes. Men ni vill bara ha en extra säkring så att säga, ifall någon öppnar. Ja. Hur man gör det bra är en bra fråga. Ja. Smidigt, för ni ska ju kunna använda den här utan att det blir allt för krångligt. Mm. Ja, men kommer du på något? Ja, kommer du på något? Går det inte så går det inte. Då... Jag får klura lite på det. Ja, klura lite på det. Sen ska vi kolla på USB. Ja. Kontakt. Mm. Med överkroppen här. Ja. Och håller på här. Eller ska vi vara på den här soffan lite då? Men där då? Där finns ju ett utrymme. Vad tror du om det? Bara man har ström hyfsat fram någonstans. Men det går till bordisbatteriet då väl? Ja. Mm. Vad har ni bordisbatteriet? Där har vi en. Där har ni en. Där, ja. Bordisbatteriet sitter där under sätet va? Under förarstolen där. Okej. Okay. Men har inget till... bak i själva bilen? Nej. Det är ett bordisbatteri. Okej. Okay. Och ett startbatteri. Ja. Får jag bara fundera på, skulle kunna tänka om man bara satte dit en... inne i skåpet. För det kommer ju, skåpet kommer ju fylla, det kommer ju bli knöligt att ha en USB-port där inne. Så är det ju. Jag bara fundera på om man skulle satt det här. Här hade det inte gjort något va? Det är lite... Det hade funkat va? Ja, för mig går det bra. Okej. Okay. Ja. Det är jag som ska använda det. Ja. Ja. Alltså att man har det där. Försöker man ha telefonen här jag med? Ja, så kan den ligga där. Ja. Ja. Så där, ja, det är ju... Då är det klappat såklart. Det är var man har ström då i sådana fall. Du har ju ström där uppe. För du har... Lampan. Du har lampor där. Ja, ljuslampor. Du kan tända där om du vill. Ja. Ovanför huvudet där på dig. Ja, så där. Ser du lite bättre. Ja. Hej. Vill du också komma in eller? Nej. Frågan är, för där kan du alltid tända va? Ja. Så man skulle kunna sätta, koppla in... Ja, så vid lampan där vore ju perfekt om du kunde få in en där. Ja. Ja. Så en där och där. Ja. Sen var det fläkt. Sen var det fläkt i någon av takluckorna och jag vet inte hur man ska tänka. Om man ska ta den i mitten eller den närmast när man kör. Eller... Den där, tror jag. Det borde ju vara den i mitten eller den här. Ja. Det blir så varmt när man kör ju. Ja. Ja, just det, det var AC ni inte hade. Nej, jag har ingen. Fördelen här det kanske är om ni lagar något så... Ni har... Ja, då öppnar vi fönstret och så har vi... Så... Ja. Nej, men då tar vi den här. Men ska du skicka efter en eller ska vi skicka efter en? Vad blir bäst?
ska jag se, vad är det för storlek på den där? Jag har ju skruvmejsel. Vad sa du nu? 40x40 ja. Var den. Ja, för det är ju samma på den här, eller hur? Ja, det som är att man behöver ha ström till den. Ja. Där har du nog ström i lampan. Ja, för då, är det, då tar vi den här. Mäter du den också då så att det är 40-40 för säkerhets skull? Ja. 40x40. Ja. Och så har du ström i lampan där. Så då skickar vi efter en 40-40 ja. Maxfan då, eller vad det heter. Och då kan man använda den även när man kör och när man står still på el. Ja. Yes. Den, det sitter ju så max. Ja, man ser ju. Det blir lite högre. Jag fick till det. Ja. Och sen den 10 augusti då så går du igenom den också om det är något som behöver bytas inför resan. Ja, om du märker så här, herregud, här är ju ingen olja eller vad det nu kan vara. Så att vi inte står på någon gata någonstans. Ja. För jag vet inte hur, den blir lite högre. För det finns genomskinliga, så finns det ju mörka. Ja, där är. Men vi har ju grejer på taket, solpanel och annat som sticker upp ändå, tänker jag. Ja, ja, ni har en liten antenn. Och någon antenn som vi egentligen inte använder, men... För den där, den är ju stängt läge där, sen öppnar ju sig den där. Ja. Så det, för den är ju gjord för att man ska kunna ha den när man kör. Ja, för vi måste ju också ha det. Ja. Men då får man bara, vi får ju mäta då hur hög den är. Så att vi inte åker in i någon tunnel eller... Ja. Ja, men då kör vi på det. Så, nu ska vi beställa en Maxfan Deluxe taklucka 40x40. 4000 kronor kostar den. Och sen lägga till en liten mörkläggningsgardin också så det inte kommer in för mycket värme. Så det ska vi beställa plus en prickstopp till. Så det ska vi beställa till den 10 augusti då vi ska... Lämna in gullarullan inför resan. Och då förhoppningsvis ska allt funka. Med uttag och service och den här fläkten. Och lite säkerhet. Så det blir bra. Från i mars och april och maj där vi har varit i princip helt själva. Här står de ju hur som helst, till och med utanför staketen och innanför staketen och jag vet inte var. Oj, oj, här är rena anarkin. Oj då. Hela den här planen innan staketet är använt som parkering där. Och där är slottet. Och imorgon ska vi åka någonstans. Vart ska vi åka då? Imorgon ska vi till Degerhamn. Sandvik heter det där också, tror jag. Det ska bli roligt med våra vänner. Gea och Jocke. Ja!